man kan säga att de har en ganska samstämmig bild av en berättelse omkring hur Tove har dött, men inte exakt riktigt vilken deras roll har varit i det här då. Och det är väl en sak som det kommer bli liksom diskuteras under rättegången också. Vad var det egentligen som hände i det här badrummet där Tove då dog, och vem har gjort vad, så att säga, och vad är det för typ av våld då? Vad vi inte har känt till är att de har lämnat en samstämmig version av att den äldre kvinnan ska då i badrummet ha strypt Tove, eller hon ska ha tagit ett stryptag som då ska ha gjort att hon avled. Det är liksom det som ska ha lett fram till hennes död. Nu ska jag säga att den äldre av kvinnorna här, eller den yngre av kvinnorna ska vi säga, hon ger inte riktigt samma bild. Hon ger samma bild av händelseförloppet, men hon säger att hon inte var med i badrummet, utan hon vet att det här har hänt på grund av att den äldre kvinnan då har berättat om det. Det är så dock att den äldre kvinnan säger att hon fick hjälp under den här strypningen av den yngre kvinnan, genom att den yngre kvinnan höll fast Tove i fötterna och så. Så det är det som gör att åklagaren ändå kom fram till att det här dödandet har skett då gemensamt och i samförstånd, som det heter. De har alltså mördat Tove ihop enligt åklagarens uppfattning, och det är därför de här två åtalas för mord då. Sen ska jag säga att de nekar ju till mord, och sen blir det upp till rättegången här att se vad de exakt kommer formulera till vad de erkänner och vad den äldre av de här två kvinnorna erkänner, alltså den 20-åriga kvinnan. Det är möjligt, om man läser detta ska man nog dra slutsatsen att hon kommer säga att det var en olyckshändelse. Hon trodde inte att Tove skulle dö av det här stryptaget, och hon kommer nog också säga då att hon erkänner förmodligen grovt vållande till annans död och grov misshandel, och det är då ett brott som ger ett väsentligt lägre straff. Sen är de också överens om att de har hjälpt åt när kroppen har gömts i skogen, och man har eldat på den också. Ja, så detta är ju någonting som förhörsledarna frågar henne väldigt mycket om i förhör. Det tar upp ganska stor del av förhören, och det är ju jättespeciellt, och det säger ju förhörsledarna flera gånger så, men du, liksom, vad är det här? De här sökningarna som du har gjort, det är ju liksom, det är ju jättespeciellt, det sticker ut. Och till en början så säger hon, jag har inga kommentarer, jag vet inte, och det kan vara någon annan som har sökt på min mobil och så vidare, men så småningom så spelar liksom det här inte längre någon roll, eftersom man får berättelsen om vad det är som har hänt. Men det är klart att det är ju verkligen, talar ju till hennes nackdel, kan man säga.